Hej och välkomna till ett nytt Minecraft-avsnitt med David. Hej hej. Oh nej, men jag kan inte gå i 3D-persons vy för jag kommer ta bort min shader då. Jag vet inte varför det är så. Det är inte bra. Och ja, vi spelar Minecraft igen för typ 5 år. Oh shit. Eller något sånt. För det tyckte David skulle vara en bra idé. Jag tror jag var nära på att krascha det. Dämsta intro ett euro. Va? Dämsta intro ett euro. Nej. Basta. What the Varför laggar jag typ sönder när jag gör sönder blocken? Because it's lagging. Alltså seriöst. What the fuck? Men vi har tänkt att köra här och vi ska försöka få alla achievements. De är inte så himla svåra, men... Jo... Den värsta jag vet är att man upptäcker alla biomes. Det är ju inte direkt lätt. Så, det är typ bara att springa ut ett håll och sen kommer du säkert upptäcka alla till slut. Ja, du måste ju gå in i mushroom och skit också, vet du. Fuck! Och nether och end och allting. Men de är svåra och så vidare. Ja. Det där dragon. Mina ljud är för höga. Tänk dem. Ja. Och vi har tänkt att förr har vi liksom inte klippt någonting alls när vi spelar Minecraft. Och nu har vi tänkt att liksom klippa tills det intressanta kommer. Så mycket vi kan. Det är första gången vi gör det så vi... Vet inte exakt hur man ska göra det heller. Don't judge us. Oss. Yes. Svengelska is my best language. Svengelska då, sa du? Ja. Och jag kör med ett sånt här 3D-pack, så det där är jättefin. Ett jättefint träd nu. Ja. Ja, inte jag. Så mitt inte ligger fint. Nej. Din... Du är noob. No! Du vill inte ha. Not sånt. Again. What? Ja, yeah, jag klarar skimen. Grattis. Aj. What the fuck? Hey, det ser typ bara mongo ut med den. Det hänger en såg, det hänger en hammare. Åh jädrar, vad händer? Åh, nej! Jaha, den renderar nytt. You shall not pass. Varför huvudet igenom? Ja, men nu har vi ett hus här. Och en gris. Och en gris! Vi... Ska få en fackla. Det var här ungefär vi var sist. Så vi slog läger här. David gjorde en grop. Det är stenar på backen. Och... vi kanske ska ha det där som en gruva. Eller någonting. Jag vet inte. Vi ska ta det i huset då. Det är en spindel här. Jag vill... Jag går och gräv fram honom då. Gräv fram honom. Han är uppåt eller neråt? Han är neråt. Han kan knappast vara uppåt. Smart! Han är uppåt eller neråt? Jag gräver så fint. Åh, oh, det är sån här annat block. Har du facklor eller? Ja, men han... Du såg mer... Vänta. Här är det. Okej. Okay. Han är uppe i taket. Aj! Kill him. Iron. Jävlar vad det sticker ut ändå. Nej. Jo. Jag får en oj. I go this way. Fick jag facklar eller? Ja, det. Zombie. What the fuck? Jag väntar med det stället lite. Det är en creeper. Wow! Pang. Det är lugnt. Du har lite mer regimet som jag gick ner. Går det att få så vidare? Ja. Ska vi ta och lysa upp så mycket vi kan också? Jag lyser upp i början och sen går jag tillbaka och tar allting. Ja, jag tar kodet sen. Har du gått andra hållet eller? Nej, det var typ massa mobster så jag går hit först. Har du någon mat eller? Rotten flesh.
Jag springer inte. Jag har äpplen så. Jag springer inte all. Här var det dead end. Oh shit. Vart var det mobs? Här. Det är inte upplyst. Det var inte så jädra många. Och det var ju en kulle där som de kunde komma och bli slagna. Blir de slagna med en kulle? Ja. Löft. Alltså jag vet inte, jag får typ starters ibland. Det är försvann hälften av mobsen. Det måste vara när det renderas nya chunks eller. Det var creepers här. Det var inte så många va? Nej. Till den. Var det du eller? Jag håller på att plocka kol här borta. Så, nu är de döda. Tror jag. Och iron. Jag gick och det och lät ryper gå. Ja, men du snodde i mitt alltså. Jag lyste bara rätt åt dig. Här är det sand. Men. I am on my way back. Men ni får säga vad ni tycker om att vi klipper istället för att bara köra på med videon. Och ni får gärna komma med förslag om hur vi ska kunna förbättra videorna. Så det blir roligare att se på dem. Yes. Typ. Vart är du? Vänta. Det var inget. Musik eller någonting. Jag vet inte vad vi kan försöka få. För det får inte vara copyrightad och skit. Then we get skit. In trouble. Big trouble. Min fackla. I see you. Stalker. Yes. Bang. Det var ganska mycket iron här. Det är bra. Vi är väg upp där också, varför går du inte dit? Va? Jag vet inte vart du är ens. Bakom dig. Somewhere. Det kommer ta mycket längre tid att redigera de här videorna. Om vi ska hålla på och klippa. For the good stuff. Va? Ja. Om vi klipper så måste det bli bättre videos. För ja, då blir det bara intressanta som kommer med. Ja. Ja. Nej, förlåt, muss. Det var dead end där. Har du varit här uppe? Ja. Then we woke up. Okej. Har du varit överallt? Ja. Har du tagit allting då? Ja. Allting. Och så är det natt. And we have no beds. Oh, en creeper. Gå in. Eller slåss mot creepern, det är också en bra idé. Gunpowder. Du har inte gjort en ugn eller? Nej. Varför gjorde jag så? Fina 3D-texturer. Som inte du kan njuta av. Jag vill inte. Jag dumpar all skit i en kista. Vad gör du eller? Jag är på väg tillbaka. Från var då? Äventyr. Åh. Oh. Kan ta på lite Dude. Musik i Minecraft. Det är äventyr. Där går du och slår gräs. Ja. En enderman. Vi behöver ender pearls. Ja, du, lycka till. Vart du nu är. Där är du. Jädra knas! Hej! Har du lagt ägg?
Gör mer fanskates. Fanskates? Fans, då. Vart tog han vägen? Hur gör man det då? Pinnar i mitten och planks på sidorna. Som ett vanligt staket du gjorde innan, fast du har planks där ute i hörnen. Åh, hej. Ta med dem in i hörnet då. Vart är det sista? Skit i hand. Jag vill inte stå still här ändå. Han skulle göra så stor. Jag bara, okay. Jag vet inte vad du skulle göra. De gjorde med grisen. Ta med dem in i hörnet igen då. Det är ett skelett där ute. Trögg! Nej! Höna! Han hoppar ut. Och så puttar du ner han. Han smet. Vänta. Jaha. Men de kan ju fortfarande hoppa. Nej, de kommer inte hoppa för de tror att det är ett block här. Det är det också. Nej, det är fans. Nu en på plats. En kyckling. Nej. Okej, vi kanske får göra större. Varför har du stängt in en gris här förresten? För han var ledig. Och hur har du tänkt att föröka dem där inne? Här inne? Eller vem? Grisen! Mä! No! Kommer de ut där? Ja. De var tjockare, men de är inte lika tjocka som grisen. Är du säker? Nej. Jag fick ingen achievement för det. Vad har jag inte gjort? Nej. Jaha. Jag ser en dung. Det har jag gjort redan. Sniff. Jag måste göra en pickaxe-sfär. Det är bara att göra. Time to strike. Hipp, hipp. Sparar du första picken? Jag tar det med sig, ja. Den ligger i kistan. Måste jag också göra en ung? Det gjorde jag en. Jaha, just det. Nu är det jobbigt att komma åt kraften till när du satt där så. Nej. We need the food. Jag håller på och odlar här, hör du? Var? Som inte går så fort. Det har inte rört sig. Man, vi måste gå och jaga då. Bra gjort! Hur kom jag ut härifrån? Det gör det inte. Han kommer... Spring! Fly. Lika snabb. Hade du äpple eller? Ett. Manna. Ska vi ta det? Det blir dag. Då har vi träd. Kan vi göra så här? Standard. Yes. Kycklingen är nere i den hålan där. Har du så vet. Syn för han. Gå och döda. Ja! Men... Se till om ni vill att vi ska kutta mer också. What the fuck? Är det här? Wow, nice lag. Jag kände det med du. Wow. Vi kanske borde gå ut och fixa lite ull. Eller så. Och så slänger du ut dina saker. Bom, gillar det här. Men vi går ut och explorar lite nu då. Skriver du upp koordinater, ja, eller?
Men vänta, vi har ingen mat vi ska kunna explora då. Men vi fixar ju mat på vägen. Jag ska bara äta lite rotten flesh. Jädra vad det sprutar ut partiklar från dig. Ja, vad ska jag skriva ner det här på då? dator kanske? Jag skriver det på datorn. Rista in det på sidan. Ja. De här är för högljudda. Så. Varför odlar du inte den här? Vad har du inte det där också? What the fuck? Men ska vi springa ut och leta efter får eller? Mm, strax. Jag ska grilla den här kycklingen jag döda. Det behövs lite trä också. Så. Vänta, jag ska bara göra lite facklor. Men vad fan? Nu blir det här jobbigt. Så. Och så tar vi typ 10. Men vad fan, jag kan inte klicka. Så, nu går vi hitåt. Jaha, så kommer du. Det är en witch där. Vart? Här borta. Åh, oh, snä. Nej, han ser farlig ut. Öl! Ja. Visst inte med en sax jag eller? Jag har sax. Ja, vad någon tänkte. Ja. What? Det flög upp i trädet. Hur mycket öl fick du? Nu blev det väldigt tyst utan det ljudet. Ja, nu är vi i sex öl. Så. Nu är det bara mat kvar då. What? Vi har hittat en dungeon och jag dog nästan av ett slag. Dungeon. Du, jag vet inte om det här är så bra idé. Det är alltid bra idé. Vi dör på två slag, David. Va? Vi dör på två slag. Ska jag spara lavan eller? Nej, jag bara gräva rakt ner. Vad gör du eller? Miner iron. Jag trodde du skulle gå en annan väg till dungeonen. Så snick är jag inte. Då låter man dö på ett svårt slag, det gör man inte alls. Ja, det kanske var för att han höll en spade då. Spade? Name tag. Det är mer ljud här borta. Men mina dit då. Jag har ingen mat, har du det eller? Ja, en rå kanin. Nu försvinner det. Kanske går det att gå runt här bara. För att komma dit. Jag tar screenshot på det stället så vi vet vart det är. Här är det mer här. Jaha. Var det ett hål där? Eller var det kol där menar jag? Nej, det var iron. Är det någonting? Hej. Ah, vart är det vägen hem nu? För jag är helt borta. Jag med. Jag ska kolla koordinaterna. Vi ska... Ska hitåt. Sen ska vi... Hitåt ska vi. Okej. Okay. Vi kanske borde gå hemåt för att solen gick inte ner där. Jo, snart. Ja, det är redan där. Bågen. Vi kanske borde göra båtar. Det går ju fort. Vi är båtar. Vart är du? Där. Mörk. Mörk. Wow. Jag tar inte med det. Jag kan sitta där. Mjau.
Har de ändrat på den nu då? Va? Har de ändrat på den någonting eller? Wow! Jag åkte nästan rakt in i dig. Men kolla inte bakåt! Du lagar sönder när du åker båt. Ja. Det är ju massor med kol. Ja, det kraschade min båt. I vadå? Vattnet. Jaha! Jag vet inte. Den bara förstördes. Hur kommer du ur båtar? Jag hamnade typ 3 km längre bak än vad min båt var. Nice. Vi har verkligen ingen mat. Vi hade ju kusser i början. Vart började vi? Här var bortom. Vi behöver veta för att locka till dem också. Du bara flög upp taket. Jädrar! Vart tog du iväg där? Har du slått på speed här, Kalle? Jajamän. Den ska vi ha, den ska vi grilla. Jävlar, vi gör över en stack iron nu. Kanske borde göra armor eller? Ja, okej nu då. Där borta är din båt. Ja. Ja, vi behöver mat först, jäkla. Jag ska byta ut golvet. Akta kycklingarna. De får ha sin gröna hager där. De har lagt 2 ägg, jag kommer inte åt dem. Haha! Men! Det hjälper ju inte mycket, men. Jo, jag kommer åt äggen. Jag tycker inte ta bort det här också. Han står på den, sen ska nog inte ta bort. Vad händer då? What? Har vi så mycket sten ens? Det tror jag inte är bra. Vi behöver mina. Nej, det var så mycket. Tack! Jag är full armor. Nej. Gör det med mig med då. Solen går ner, vi kanske borde göra sängen. No. Borde ett uppdrag att inte sova någon gång? Nej! Flying, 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 flying. Varför finns det ingen regimen för bedmaker? Bedmaker. Badmaker, haha! Jag kommer hamna utanför huset nu, eller hur? Nej. Har du fixat det? Här laddar de. Wow, åt fel håll däremot. Vi borde göra en mine någonstans. Vi har en mine här, eller? Vi kanske inte borde ändra. Där är kossa! Men gå och döda honom. Jag tror att skelett vi får ben. Har vi inga mer ben? Nej. Vi har 2 vete. Kan jag äta den här kycklingen, eller kaninen? Gör det, jag behöver också mat, men ät den du. Gör det en liten hage, sen hämtar jag 2 kor. Ska du misshandla dina kor igen? Nej, jag ska simma med 2000 block. Alltså, ja. Han har misshandlat sig själv, han gick in i löven. Du och din olympiad med kossor. Yes. Men vi vann. Grattis. Vart vi ställer den då, så inte den gör sig att riva med håret. Den kan eller? Va? Eller får jag korna in också? Nej! Och för er som inte vet vad vi pratar om med mina olympiadsaker. När vi körde på en annan värld så var vi nere i en grotta som var typ en ö. Långt ute i vattnet, ingenstans. Och då simmade jag med 2 kossor, 2000 block för att vi skulle få mat. Så, ja. Det tog ett tag, men. Vi fick kossor. Det tog ett tag, ja. Jag längtar just om det släpper de där path-block. Path-blocken, de skulle göra. Jag breedar de här 2. Har du sett de nya path-blocken? Nej. Men det är typ som att, du vet när du liar gräs. Så blir det snäpp ner. De ska göra sådana block. Fast wow! Man inte kan trampla. Hello.